fredag och ett fullspäckat program som ni inte vill missa. Det kan jag lova. Jag säger varmt välkommen till veckans sista börslunch. Gäster idag Herman Olsson, assisterande förvaltare på Brock Milton Capital, och Niklas Lundin, förvaltare på Handelsbanken Fonder. Dagens tema är AI och Hitachi lyfter på ett partnerskap med OpenAI. Niklas, korta tankar om det här. Det känns som att vi får den typen av nyheter varje dag nu. Ja, alltså det går så fort nu så att det gäller att kolla varje morgon var är OpenAI någonstans och vad gör de för att säkerställa att de får tillgång till compute och att de här datacentren och alla de här applikationerna de kommer att ta fram framöver. Hur de var ute med Hitachi i morse då för att säkerställa att man får tillgång till deras power units och även liquid cooling har de. Ursäkta de engelska uttrycken. Kylning och elektricitet. Kylning och elektricitet. Och igår var de i Korea på vägen till Japan och träffade Hynix och köpte upp i princip alla minnen som fanns hos Hynix. Säkerställde tillgången där. Var ska de här nästa? Så jag vet det är intressant för att det är liksom det är så mycket som påverkas av det här. Så var ska de åka? You tell me. Liksom. Hur mycket gick Hitachi upp? 10% när vi gick in i studion. Nej, men de är ju överallt just nu. Det handlar om i grund och botten är att försäkra sig om att de kan leverera på det här Stargate-projektet som de har i USA. Som är $500 miljarder som ska liksom levereras. Du behöver inte bara datorkraft, du behöver vanlig elektricitet, alla chip, all nätverksutrustning. När det är ett så gigantiskt projekt så måste du verkligen se till att du får den här kapaciteten från alla de här leverantörerna och att de verkligen kan leverera på det här. Så det är det man försöker försäkra sig om här. Det här är ju ett program, ett leka lätt eller lära lätt-program för dåligt pålästa programledare, nämligen själv. Vad är Stargate för någonting? Stargate är ett megaprojekt i USA som är ett samarbete mellan Softbank, OpenAI och framförallt Oracle. Det är ju ett mega datacenter kan man säga egentligen i grund och botten. Det handlar om att OpenAI ska driva det, Oracle ska inreda det och ett par andra ska finansiera det och en del ska bygga det också då. Och det här är ju att vi pratar magnituder på 10 gigawatt i total elkonsumtion för det här bygget då. Likställa det med någonting. New York drar ungefär lika mycket ström peak hours, bara så ni är med på hur mycket el det går åt för det här. Så att det är ett enormt projekt som drar med sig då väldigt många bolag helt enkelt som måste vara med på det här och bygga upp det här. Det känns som Stargate lägger grunden för dagens börslunch, bara med det Herman sa. Det skulle man nog kunna säga. Och egentligen det vi har sett hittills det har ju varit att man har rullat ut de här datacentren in med GPUer och nu inser efter ett tag att vi har 100 000 GPUer här men vi måste börja använda det här mycket, mycket mer effektivt. Liquid cooling, nätverken måste bli bättre, snabbare. Vi har inte tillgång till kraft eventuellt. Det är också en drivkraft att du måste använda de här resurserna som nu finns där på ett sätt så att kraften räcker till egentligen. Som Herman sa, det går åt ganska mycket kraft i alla de här datacentren. Vi ska läsa lite nyheter strax, men jag har redan producerat en så kallad raggaranalys. Det låter som att jag ska springa till terminalen och köpa ABB-aktier när vi är klara med det här snacket. Om man ska rimma lite grann på Hitachi-nyheten och kraftbehovet som växer. Ja, det går ju att flyga från Japan till Stockholm. Eller Schweiz kanske. På vägen tillbaks till västkusten. Jag vet inte, men det är klart att det finns väldigt mycket spel runt det här. För att jag ser nog OpenAI är på något sätt the center of AI-universet just nu. Backstoppat av Nvidia i det här fallet. För man kan ju undra var kommer pengarna ifrån. De tog in pengar precis häromdagen, värderas då i privata marknaden till $500 miljarder redan nu. Så att om de skulle komma till den publika marknaden skulle de förmodligen bli en M8 eller vad man ska kalla det. Så att det är otroligt stort. Men de är på något sätt nyckeln, spindeln i allt det här just nu. Och nu vet vi att finansieringen också finns där från Nvidias investering. Så att
Men det är nästan en större grej än så, utan det är nästan lite säkerhetspolitik i det här för ett amerikanskt perspektiv. Att man vill vinna det här AI-racet mot Kina till exempel. Jag tänker att vi kan återkomma till just möjligtvis riskerna eller potentialen i det. Men först lite nyheter. Vi pratade om kraft innan och kraft har svenska tjänstesektorn i alla fall, eftersom PMI-erna där stiger kraftigt under september från då 53,8 till 57,1. Sen så har vi fått lite ACT-statistik över tunga lastbilar i Nordamerika där man såg en nedgång i september med hela 44%. Men det var faktiskt bättre än väntat, i alla fall enligt City som jag förstod det. Och så noterar vi glada börser i hela världen tänkte jag säga. I Stockholmsbörsen är upp. Vi har inte all time high riktigt än här. Februarinivåerna är strax ovanför dagens. Däremot Eurostoxx 600 är på all time high. Barclays skriver i en analys att bland annat Europas återkomst eller optimism i AI-frågan eldar på den här, vi ska försöka ta oss ikapp AI-glädjen. Det är också en punkt i vår diskussionslista idag. Men Niklas, har du någon liksom börshumörsreflektion åt oss innan vi går vidare? Ja, det är väl bara uppåt. På grund av AI? På grund av AI. Och jag skulle säga att det är inte bara börsen utan hela världsekonomin är beroende av det här just nu. Det är där tillväxten är. Titta på amerikansk ekonomi. Det drivs av AI och mycket av de här stora hyperscalers. Det suger liksom kraften ur, nu är det kraft igen, ur allt annat faktiskt. Men det är om OpenAI skulle på något sätt gå under, då skulle världsekonomin också få enorma problem. Så att allt hänger ihop. Håller du med om det, Herman? Ja, nej, men precis. Jag tror att det marknaden kollar på i början på året var ju liksom, vad ska hyperscaler capex någonstans? För de som inte vet, vad är en hyperscaler förutom ett coolt ord? Det är ett coolt ord och att det betyder att bolag bygger datacenter och att man skalar upp det helt enkelt. Och man har det liksom för att driva sina applikationer helt enkelt. Så massiva datacenter som man bygger ut. Men det vi såg i början på året då var ju att de här hyperscalerna växte och växte sin capex, det vill säga de här investeringarna då, som går till att köpa GPU bland annat. Sen började marknaden under året fundera på liksom, hur mycket kan den här fortsätta stiga? Och då var det liksom en fråga om finansiering här. Helt enkelt. Var ska pengarna komma ifrån fortsatt då? Och det som har skett nu på senare tid, varför vi har sett de här stora rörelserna i många av de här chipbolagen, men framförallt techbolagen, är ju för att vi börjar se finansiering från annat håll också. Så att vi ser nu OpenAI som får en högre värdering, det kommer pengar, det kommer investeringar från Nvidia och så vidare. Så att det börjar komma pengar från flera olika håll nu helt enkelt för att finansiera det här framåt. Och det driver då på, så det blir momentum igen i de här aktierna. Så man måste följa det som händer där, för det påverkar allt. ABB till exempel, eller vad det må vara. Det är en viktig komponent i alla börser i världen och alla investeringar just nu. Jag känner att vi måste prata om det oftare i börslunch. Vi kämpar på nu i alla fall. Vi kämpar på nu i alla fall. Men vi kallade er hit egentligen i ett ämne och det ämnet heter Oracle. Det är väl, kan vi kalla det för ett orakel senaste tiden? Eller ett mirakel. Ett mirakel. Ja. Jag vet inte, Gabriel. Jag ville att vi skulle göra ett program, eller vi pratade om att göra ett sånt här program efter att Inge Heidon ringt oss mitt i natten och skrikit om att Oracle är upp 30% på en natt efter rapport, och det var en av de största liksom, börsrörelseförändringarna efter Nvidias rörelser förstås. Och det slog oss att vi pratar ganska sällan om Oracle. Vi tror att många tittare inte ens vet vad de gör. Så det är första frågan. Ja, vad gör Oracle för någonting? Oracle har ju varit en sovande björn egentligen, som har vaknat till liv. Problemet har bara varit att björnen har varit i ID i 15 år ungefär. Så det här bolaget har inte växt någonting i princip de tidigare 15 åren. Stagnerat lite. Det de gör helt enkelt är det som man kallar för ERP, det vill säga mjukvara till alla typer av bolag, stora enterprisebolag, där man liksom sköter hela businessen. Det är allt ifrån tillverkning till finansiell data, du kan sätta upp din rapport i de här programmen och så vidare. Så det är det man gör helt enkelt. Och det man har gjort historiskt har ju varit att man har sålt de här produkterna väldigt dyrt, väldigt komplicerat till alla de här bolagen. Men man har gjort det på vad man kallar för en on-premise-lösning eller en licenslösning då helt enkelt. Man betalar en gång per år så får du tillgång till och så vidare. Och det man var långsam med var att man gick inte över så snabbt till cloud. Det har man gjort nu på senare tid och det är därför tillväxten har börjat accelerera igen. Så det är egentligen vad man gör. Och det är där man står idag. Så tillväxten nu drivs ju av att man har det här Stargate-projektet med OpenAI.
där man då levererar compute eller liksom datakraft och datacenter helt enkelt. Så det är det som driver efterfrågan nu då, helt enkelt. Och det var det som fick aktien att sticka här i senaste kvartalet. Absolut. Och bara för att gå tillbaka i tiden och Inge, som jag också känner då, jag håller med, jag har träffat Oracle i 30 år och det har alltid varit, när man kommer dit och träffar dem, det hände inte mycket. Det var ganska långsamt. Det är lite databaser och det är lite SAP-liknande tjänster. Och det verkade som man ville ha det så. Och helt plötsligt då har man den här infrastrukturdelen av affären som har funnits där förut också. Men också varit sovande, precis som du säger. Men i och med AI och det har liksom tryckt på den här flytten till molnet bland deras kunder, vilket har varit väldigt positivt för dem över tid lite grann. Men nu har det accelererat, plus då att man fått det här projektet genom OpenAI, det här kontraktet som var helt enormt stora för att i princip, som någon kallar det, ha ett balance sheet as a service, att man i princip tar hela den här capex-kostnaden på sina böcker istället för att kunderna behöver ha det på deras böcker och de hyr så att säga kapaciteten på något sätt. Och det förändrar liksom spelet och det finns ett bolag som heter CoreWeave som gör något liknande upplägg där man så att säga driver de här datacentren och du kan köpa kapaciteten. Och det blir en annan modell än när alla skulle bygga sina egna datacenter. Den här tillväxten för Oracle blir explosionsartad framöver. Men det är en stor risk för att man tar ju mycket kostnader upfront för att bygga den här kapaciteten. Och som du sa, det är en enorm storlek på de här datacentren. Så det är liksom... Det drivs lite av också är ju en diversifiering från de här bolagen. Alltså du har 4 stora hyperscalers i USA. De är det som vi kallar för capacity constrained. Alltså de får inte tillräckligt med GPUer, de får inte tillgång till så mycket kraft som de vill ha, eller el. Och det gör då att de här bolagen som vill köpa den här kapaciteten måste gå till andra ställen. Så man går till Oracle, man går till CoreWeave, man går till Nebius och så vidare. Och för att hitta till den här elen då helt enkelt. Och förr sa man ju cash is king, nu är det power is king. Det är liksom, har du tillgång till el i USA idag, då kan du tjäna väldigt mycket pengar. För det är det allt där handlar om. Det finns inte tillräckligt med el helt enkelt. Och då bara en sista, och det börjar liksom gå in i varann här för att Microsoft har en relation, en egen del av OpenAI. Microsoft, man kan tycka att de har väl råd att bygga sina... Nej, de var också tvungen på grund av vad det här man sa, att det finns inte tillräckligt med GPUer, så de har varit tvungna att gå till Oracle för att få tillgång. Så att man börjar liksom, för att allt det här händer så snabbt så måste man hjälpas åt. Man förenklat säger det. För att det är en självförstärkande cirkel då, för då måste Oracle bygga mera kapacitet och så köper de chips för att göra det antar jag. Och så... Ja, och det är det som, nu kanske det blir lite komplicerat, men de tar ju upfront kostnaden för att bygga det här. De här chippen som finns där, de används ju för att träna de här modellerna. Stora modeller håller vi på att träna just nu. Det krävs enormt mycket kapacitet och du måste ha de nyaste, senaste chippen. Blackwell som går över till Rubin, alltså från Nvidia då, de här GPU-erna. Det måste du skriva av ganska snabbt, 3-4 år. För att sen måste du byta ut de här. Inte lokalerna och så, utan det är själva servrarna och allting. Det som blir bättre så snabbt. Så du måste ha precis, för annars kan du inte konkurrera. Det som är intressant är att det vi går in mot nu, det är det man kallar age of inferencing. Att vi ska fråga de här modellerna som är tränade efter. Det är det vi gör redan nu. Och det är en explosionsartad utveckling på användandet. Och det som är intressant är att en hel del av den här inferencing-delen då, där behöver du inte ha den här senaste GPU-erna. Utan då kan du så att säga flytta de gamla GPU-erna till ett annat datacenter och fortsätta använda dem och få intäkter på något som är avskrivet och klart. Så det är inte helt självklart hur kassaflödesmodellen för Oracle eller CoreWeave i det här fallet kommer att se ut. Det kan finnas mer uppsida än vad vi tror där. Men exakt hur det här kommer att spela ut, det vet man inte. För utvecklingen är ju liksom
varje dag är det nyheter. När vi satt och pratade inför det här programmet så resonerade vi just kring att alla har väldigt mycket med varandra att göra. Det blir liksom som en dominorad att så här, trycker du på en knapp så faller resten. Och vår redaktör ställde frågan, är det så att man faktiskt skapar något värde då i det här hjulet eller är det bara att man pumpar in pengar som får hjulet att snurra? Några tankar kring det? Nej, det är klart man tjänar pengar liksom på riktiga sätt. Det är inget konstigt alls. Det som är lite konstigt kanske är att just Nvidia investerar $100 miljarder i OpenAI som sen skickas tillbaka till Nvidia. Det är lite som när jag var liten så brukade jag ta en sån här förlängningssladd och så stoppar man i den i sig själv och så tror man att man ska få el. Man fick aldrig det. Jag brukar testa det nu för tiden också, men det händer ingenting. Och det är lite samma grej här också. För att de kommer komma tillbaka till Nvidia på ett eller annat sätt. Sen är väl det kanske lite mer ett engångsfall. Jag tror också det är väldigt mycket på grund av att Nvidia tjänar så mycket pengar. Så de vet inte riktigt vad de ska göra. Alltså det är ju ett lyxproblem. Och då investerar man i alla de här AI-startupsen och AI-bolagen. Så att säga. Niklas, du körde ju faktiskt techfond år 2000 också. Har du något minne av Ericssons vendorfinansiering utav operatörerna som egentligen gjorde samma sak? Det finns ju vissa likheter. Men det finns andra olikheter. Likheten är ju att i det här fallet så är det på engelska igen då, race nobody wants to lose. Du måste investera. Hyperscale, de har inget val. De måste vara med. På den tiden så var alla operatörer tvungna att investera i ny kapacitet. Internet skulle byggas ut. Du hade ju inget val och kostnaden för det var ju enormt stor och det fanns liksom ingen som hade... Det gick inte att tjäna pengar på det som hade tänkt sig och då rasade det ihop lite grann. Läget nu är väldigt annorlunda just att de här hyperscalers och så vidare, de kan ju finansiera det här med sitt kassaflöde. Det är enorma pengar de sitter på. Det är en helt annat läge i övrigt också. Värderingarna är inte på alls samma nivåer. Tittar man på de här stora bolagen, de är inte enormt högt värderade, i alla fall om man ser till kassaflödet de genererar. Så inte en bild för lite relaterade spelare? Det är bara kursutveckling, inga värderingsgrafer? Det är bara kursutvecklingen, men sen lanseringen av ChatGPT har det gått som tåget, minst sagt. Nvidia högst upp. Det är roligt att det ser ut som att de där nere inte gått så bra, men det är ju bara att Oracle har gått helt okej. Oracle har gått helt okej. Och det här är egentligen det här flywheelet. Att först bygger infrastrukturen som man gjorde då man byggde internet. Sen skapar en efterfrågan på massa nya tjänster och produkter. Kommer nya företag också som gör att då måste jag bygga ut infrastrukturen ännu mer. Och det i sin tur är möjligheter till ännu mer spännande produkter. Och det är egentligen det vi ser samma sak nu. Vi är inne liksom i andra varvet här. Om första varvet egentligen var Nvidia, Broadcom och de här och TSMC som byggde ut de första datacenterna, AI-datacenterna. Så nu är det nästa varv då när man ska optimera de här. Vi måste optimera det på grund av att vi har inte kraft till exempel. Och vi behöver göra det snabbare. Så att man har liksom sett det här flywheelet förut på något sätt. Även med mobiltelefonen när det kom. Det var också en form av infrastrukturplatta. Helt plötsligt hade folk en liten minidator i fickan som skapade möjligheter. Herman ska få reflektera över spridningseffekter snart. Men vi har hittat en AI-vinnare i form av Skanska. Något oväntat. Så här säger vd Anders Danielsson i en intervju med oss på EFA. Ja, det finns ett enormt behov av att bygga datacenter och handledarfabriker och det är mycket drivet av AI. Och vi ser ju inte att det kommer att avta. Det har pågått under en längre tid nu, men vi ser framåt att behovet kommer fortsätta vara stort. Behovet är stort. Den här intervjun är på väg ut på sajt i sin helhet under veckoslutet. Jag ville bara illustrera att det liksom landar i många olika korgar. Vi nämnde ABB som svenskt aktiecase. Munters är väl det mest uttjatade liksom, svenska taket. Atlas rusade igår på AI-hype också. Någon reflektion på hur det sprider sig? Ja, men det finns ju, det är ju alla de här underleverantörerna som på något sätt som har någon form av exponering mot datacenter som gynnas av det här. Och det har du ju i Munters, du har det lite i Atlas Copco på halvledarsidan.
ABB säljer de här generatorer och så vidare som också behövs mängddrag till varje datacenter. Men liksom bygger ett datacenter för 1 gigawatt som det är el till 1 miljon människor nästan. Då behövs en ganska bra mängd med sådana här generatorer till de här datacenter. Så det får ju en spridning och vi ser det i Skanska, vi har ägt ett bolag i USA som heter Sterling Infrastructure som gör i princip samma sak som Skanska. Men de var väldigt stora på just de här hyperscale-kunderna då. Och där bolaget gjorde vi väl 4 gånger pengarna eller någonting. Så att det gick väldigt, väldigt bra. Och det går väldigt bra för de här bolagen fortsatt då. Vi har ett annat bolag i portföljen som heter Everus Construction som är lite liknande, bara att de är med på elinstallationssidan för de här datacentren. De gynnas också enormt kraftigt av det här. Så att det får verkligen ringa på vattnet. Kan marknaden bli övermättad? Det finns delar av marknaden som blivit övermättad nu. För att vi pratar om här, det är ju byggandet, det är nätverken, det är kraften, det är liquid cooling, alltså elgubbar som är där och installerar som har väldigt bra tider. Men det finns ju delar av marknaden som marknaden tror kommer bli disrupted, igen ett engelskt uttryck. Och i det här fallet så är det väldigt mycket mjukvarubolagen som har hamnat i en väldigt tuff situation. För de har fått bevisbördan att men hur ska ni tjäna pengar på AI? Och det kanske de inte kommer göra direkt, de kommer göra det i framtiden. Men just nu så tas pengar från mjukvarusektorn och flyttar mot de här som faktiskt hackar och spadar, bygger AI. Och det där går i cykler ofta. Man har sett det förut. I våras var det annorlunda, men just nu är vi där. Och det är klart, det finns hackar och spadar i den nordiska marknaden, svenska marknaden och europeiska marknaden. Säger Niklas Lundin på Handelsbanken. Vi säger stort tack till Herman Olsson också på Brock Milton. Innan vi avslutar dagens program så har Elin ett olyckligt men viktigt meddelande från oss på EFN-redaktionen. Precis, vi vill informera om att det förekommer falska konton som utger sig för att representera EFN Ekonomikanalen. Dessa är inte våra. Vi vill tydligt understryka att EFN Ekonomikanalen är vårt enda officiella konto och uppmanar att inte besvara meddelanden från andra konton som påstår sig vara Ekonomikanalen. Vi ber aldrig om personuppgifter eller annan känslig information. Om ni stöter på dessa falska konton så ber vi er gärna att rapportera dessa. Tack. Däremot det vi gör är att vi lovar att vara tillbaka i vanlig ordning på måndag. Vi kör en non-farm payrolls-sändning 14.25. Vi tror inte att det kommer några jobbsiffror. Det med en inställd spelning är också en spelning i något avseende. Så häng gärna med oss i eftermiddag och som vanligt nästa vecka. Trevlig helg! Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.